Hej, jag heter Jessica Schalag-Kuralski och är legitimerad läkare, ST-läkare i psykiatri och jag arbetar även med psykoterapi. Jag vill bjuda in dig till kursen som jag ska hålla live online om mentalt självförsvar. Och anledningen till att jag håller denna kursen är att det är så otroligt, otroligt viktigt att lära sig hur man täpper igen hålen där ens energi sipprar ut och skär av sig från det som tar ens energi. Alltså är det ju ofta andra människors känslor, reaktioner, energimässigt hur vi blir förknippade, inblandade i något som kanske inte riktigt är vårt, rent känslomässigt. Och där finns fantastiska verktyg där man kan lära sig hur man hanterar det här så att man inte får social baksmälla, inte behöver känna sig utmattad efter att man har varit bland människor på arbetsplatsen, affären eller till och med bland vänner kan det ju vara så ibland. Och det här drabbar ju oftast oss som är mer känsliga, vissa kallar det högkänsliga, samt människor som är lite mer introverta. Extroverta människor får energi av att vara i relation med andra, medan folk som är lite mer introverta förlorar energi på det. Och är du en sån person som lätt kan känna dig trött, utmattad, så är den här kursen för dig och det är verkligen ett första aid kit och nummer ett i all personlig utveckling. För det spelar faktiskt ingen roll hur mycket energi du fyller på med yoga, qigong, massage, ja, all möjlig självkärlek du kan ge dig ifall det hela tiden finns hål genom vilka din energi sipprar ut genom. Och hur du stänger igen de hålen, hur du kapar bandet till det som drar energi från dig, det får du lära dig under den här kursen. Och du får lära dig praktiska verktyg som faktiskt fungerar. Så vi kommer träffas live i 4 veckor, 4 gånger är det. Det börjar den 21 januari och det är ett rabatterat pris nu för själva onlinekursen, så det är 1000 kronor billigare. Därefter kommer du ha tillgång till kursen i ett helt år som inspelad kurs, så att det gör ingenting om du inte kan vara med på Zoom-mötena, utan du kan faktiskt titta på det i efterhand också. Men priset som är 1000 kronor billigare, det gäller bara nu tills att vi börjar vår live-kurs. Och skulle du vilja veta mer och anmäla dig, köpa kursen, så gå in på länken till min sida och så kan du läsa lite mer där. Jag hoppas verkligen att vi ses. Skulle du ha några frågor så skriv till mig. Du hittar kontaktformuläret till mig på min hemsida jessicagudalski.com. Och ha det underbart nu och jag hoppas att vi ses snart. Tack!